Säsongen 18-19 började egentligen när säsongen 17-18 slutade. Vi hade åkt ut i semifinal mot Skellefteå och förlorade med 4-2 i matcher. Kände någonstans att vi gjorde ett bra 17-18, kom tvåa i grundserien, kom till semifinal, slog ut Linköping i kvartsfinal. Kände väl att vi hade en bra chans att gå till final och kanske även hade kunnat rubba att Växjö ser det mer som vann guldet, men tyvärr så gick inte det hela vägen där, utan hade lite oflytt också med skador på Engqvist, Lukas Weidemo och René Bork var inte tillgänglig när det roliga började, vilket sällan är bra när man ska gå hela vägen, utan man behöver ha med sina bästa spelare i min erfarenhet. Men säsongen där var ett steg framåt för Djurgården och när säsongen 18-19 så under sommaren skedde ganska mycket saker. Dels så när man är hyfsat framgångsrik som vi var och gick till semifinal så förlorar man många spelare till Nordamerika. Lukas Weidemo bland annat som jag pratade om här fick åka till Montreal och prova chansen. Axel Jonsson Fjeld som gjorde bra säsong och fantastiskt slutspel. Han fick börja borta i Washington och deras organisation. Jonathan Davidsson, en annan ung spelare, fick börja borta i Columbus organisation. Sedermera blev han tradad också under säsongen 8. Men plus att det är några killar som flyttade. Linus Johansson som var en viktig kille för oss flyttade till Färjestad. Och Marcus Ljung, en annan viktig spelarcenter, flyttade till HV. Och jag tyckte väl att det var några tunga tapp, men jag tyckte vi väl var hyfsat på. Vi rekryterade Lilja tidigt och vi fick in Olle Alsing och lite sådär. Och Emil Bemström, ett par oprövade men unga, hungriga spelare fick vi in. Men ett sent återbud av Marcus Högström, eller återbud, ett sent NHL-erbjudande som han hoppade på när han valde att åka över till Calgary och deras organisation. Den hade vi egentligen inte riktigt beredskap för, utan där fick vi hitta lösning och då visade sig att Robin Norell blev tillgänglig. Han var klar borta i Chicago så fick vi ta Bobo Pettersson från Karlskrona. Båda hade tidigare spelat i Djurgården. Norell en längre tid, men Bobo hade också varit här. Så där blev vi någon sena ersättare för Högström. Reideborn kvar i buren, det var viktigt för oss. Andreas Engqvist skulle fortsätta spela och en stor signing som vi fick under sommaren var ju självklart Jakob Josefsson. Vi kände ju att vi hade mycket bra saker på gång och vi visste väl att Daniel Brodin skulle vara helt rehabiliterad och också klar från sin korsbandsskada. Så vi trodde att vi hade ett bra lag och två jäkligt intressanta topplinjer och kanske en hungrig lite tredje kedja med lite yngre spelare och hårt jobbande fjärde kedja när det drog igång säsongen. Men tyvärr ganska tidigt så fick Andreas Engqvist slänga in handduken, våran kapten och ja, jag vet inte, en av ligans bästa spelare, om inte den bästa, fick tyvärr tidigt hjärnskakningsproblemen, ville inte ge sig och fick slänga in handduken och då fick vi slänga om lite kortleken, men Josefsson kom hem och var så bra och kanske till och med bättre som vi hoppades. I hans formation tycker jag att Brodin och Lilja spelade fantastiskt, så att vi fick en bra start i SHL. De första 15 omgångarna tycker jag vi var riktigt, riktigt vassa. Hade väldigt bra powerplay där Emil Bemström och Olle Alsing också ingick i. Och sedermera tog Linus Hullström Olles plats där. Men det var riktigt bra. Fram till novemberuppehållet, om jag inte missminner fel, så hade vi en seriefinal uppe i Luleå. Om vi hade kunnat gå till ledning som etta. Så vi kom ut bra och vi var starka från början. Och vi kände som, även fast Ante försvann där, så kändes vi som på och jobbiga att möta och väldigt, väldigt målglada. Och framförallt var väldigt starka i vår tredje period. Jag tyckte att det var signifikativt att vi, dels att vi kunde göra mål, men också om vi låg under kände vi att tredje perioden är vi starka. Så där någonstans hade vi gjort en bra grundträning, fysiken var bra, men också att pannbenen, vilket det mycket handlar om, var inställda på att vinna till varje pris, vilket är egentligen det handlar om när man spelar täta, tuffa SHL-matcher tisdag, torsdag, lördag. Du måste ha pannbenet till att vinna hockeymatcher. Talangen i den här ligan, kvalitet, det har alla. Det som skiljer sig åt tycker jag, det är mindsetet och förmågan att vinna. Och det kommer ner till några individuella prestationer här och där. Lagen är så pass bra optimerade nu så att det skiljer väldigt lite. Så en bra start. Sedan gick vi ner oss lite efter
fick fantastisk utveckling på många av våra unga där. Jag var inne på Lalsing, men jag tror att när landslagen skulle samlas där i november och december, då kändes det som hela eller halva vårt lag var på landslagsläger. Så att, det var ju en fjäder i hatten för oss. Många killar utvecklades och blev bättre och fick åka på landslag. Men tyvärr lite kring de lägena så tyckte jag att vi tappade lite i vår lagträning som man behöver. Man behöver stoppa in fysisk träning, man behöver stoppa in systemträning och man behöver stoppa in powerplay och boxplay-träning. Det kunde vi aldrig göra, för vi var 8 man eller någonting på träning, för det var alltid några killar som behöver justera några skador också och vila. Och så där. Så jag tyckte vi i takt med alla de här uppehållen så kom vi lite ur det vi var bra på och tappade både kanske första linans effektivitet och styrka och vår powerplay-styrka. Så att där någonstans så föll vi lite som topplag och blev väl kanske ett mittenlag om ens det i vissa perioder här. Men jag tyckte ändå att vi hämtade upp det igen och började hitta sätt att vinna matcherna. Och mot slutet av säsongen så kändes vi lite lika starka som vi gjorde i början av säsongen. Vilket då gjorde att vi gick väldigt, dels lite som dark horse in i slutspelet. Vi slutade på en fjärde plats i grundserien. Men vi kände ju alla att vi hade topparna för att vinna hockeymatcher. Skulle vi bara sätta det på plats så kände vi att vi kunde gå hela vägen också. Vi gör i mångt och mycket en bra kvartsfinalserie mot Skellefteå. Men även där så går det upp och ner, toppar och dalar i den serien. Men jag tycker att vi gör en bra serie och slår ut Skellefteå. Det är alltid starkt för att de kom femma och det skiljer inte många poäng mellan fyran och femman. Så det var jättestarkt av oss. Det var glädjande framförallt när vi kunde kontrollera sista perioden där uppe i Skellefteå. När vi vann match 6 också, det tyckte jag var glädjande. Så det var starkt. Semifinalserie mot Färjestad. Kommer ut, förlorar match 1 och hamnar lite efter, ligger under i matchserien. Precis som vi gjorde mot Skellefteå. Men hitta sätt att vinna och så går vi där väg med 3-1-ledning i matcher. Där någonstans så tror jag att Färjestad börjar bli lite mer desperata och vi börjar bli lite för avslappna kan jag tycka. Så att de gör 2 jäkligt bra matcher och vi gör 2 mindre bra matcher. Och allting egentligen, medialt i alla fall, handlar om hur dåliga vi var och hur bra Färjestad är. Och de ska bara sopa hem 7:e avgörande nere i Karlstad. Men som jag sa, den här gruppen kunde verkligen göra topprestationer när det behövdes och hade hittat och visste att de var bra hittat sätt och vägar att vinna. Och det kände man när man åkte ner match 7 i Karlstad, att när vi gör 1-1 och sedan mer 2-1, då var det en ganska skön match därefter faktiskt. När Dicken gör 2-1 så känns det som vi får matchen helt. Jag är extremt glad där och stolt över att Djurgården äntligen fick spela en SM-final igen. Jag sa det om säsongen 17-18, det var ett steg framåt att få spela en semifinal, men jäkligt stort att få spela en final med Djurgården. Tycker att vi startar finalserien bra mot Frölunda. Skulle egentligen första matchen kunna sluta hur som helst. Vi vinner sedermera hemma. Kanske gör en för bra match hemma om man nu kan göra det. Så att vi får 1-1 där. Match 3 i Göteborg blir mycket utvisningar emot. Tyvärr. Och den tar Frölunda. Framförallt tycker jag de är hungriga efter att de har blivit ditvålade ordentligt på Globen. Det är en fantastisk inramning och fantastisk hemmapublik. Stort minne såklart från den här säsongen, den matchen. Röda havet där. Det var häftigt. Men vi hittade ett sätt hemma på Hovet trots att det så länge mörkt ut och ville gå under med 2-0. Men vi fick en straff som Guter hänger och ja, Bergfors avgör den matchen med 3-2, så att då står det 2-2 i matcher och det känns jäkligt intressant att dra ner till Göteborg igen. Tyvärr där någonstans så tycker jag att Jakob Josefsson kanske inte är med heller där och får feber, sjukdomar och skador. Och det var en jävla massa grejer som man egentligen inte hade koll på om man inte var inne i det här omklädningsrummet. Att det var, vi var hårt drabbade på både sjukdomar och skadesidan, men där någonstans så tycker jag att när det står 2-2 i matcher att Frölunda gör 2 bättre insatser än oss. Fast jag gillade första perioden i Globen när vi av någon konstig anledning avgår den perioden med tråkigt resultat, så tyckte jag att vi förtjänar bättre resultat än vad som var där i match 6. Men
någonstans så får man säga att de var lite bättre än oss, framförallt i spelet special teams och i deras 5-4 spel som blev helt avgörande. Vi klarade att slå ut Skellefteå och vi klarade att slå ut Färjestad, men Frölundas powerplay fällde oss tyvärr, och två matcher från guld, så större än så är det inte, men man måste vara lite bättre i de små detaljerna om man ska gå hela vägen, tycker jag. Och där har vi lite att fila på. Och det känns inspirerande till säsong 19-20 som kommer nu. Men viktig erfarenhet från de båda åren, tycker jag. Det som alltid som grupp ska tro på sig själv och sätta som målsättning att gå hela vägen. Men om man ska gå hela vägen så känns det att man behöver ha med killarna också, så det inte kommer skador och sjukdomar. Det blir svårt, och där kan jag tycka de lagen som har vunnit, när jag tittar på dem, de får de bästa att vara friska också, och det är viktigt. Tittar man på säsongen när Andreas föll ifrån där, så hade vi ett centertapp. Och där fick Adam Falk, J20-spelare, ung kille, Niklas Falks son, komma upp och spela 10-tal matcher. Men vi ersatte sedan Andreas position med Petri Virtanen. Och det tror jag var jätteviktigt för oss, för att undan för undan tyckte jag Petri hittat en lina att spela och stänga ner Mosarnas bästa kedjor. Jag tycker den kedjan med Guter och Dennis Svensson som vi rekryterade in sent också spelade ett väldigt bra lagspel för Djurgården och underordnade sig att förstöra och göra livet surt för Mosarnas bästa kedjor. De gjorde det på ett fantastiskt sätt, så att det var jag imponerad av. Sen kan jag väl tycka att säsongen som Emil Bemström på individuell nivå gör med alla hans mål, hans skott, har ju varit fantastiskt att se. Nu tror jag också att Emils skott räcker till en högre liga än SHL, så att vi får väl vara glada att ha haft den här en säsong och konstatera att killen kan skjuta. Så får vi väl se om man tar plats där borta i Columbus, eller om man sedermera kan och vända hem som Jonathan och Fjällby gjorde. Det får vi se, men vi utgår från att Emil spelar i Columbus. Glädjande tycker jag på backsidan, så tycker jag väl att Olle Alsings debutsäsong är fantastiskt. Ett rörligt backspel och ett väldigt, väldigt bra backspel. Bra första pass och bra skridskoåkning. Så hatten av för Olles första säsong också. Det tycker jag han gör bra. Reideborns grundserie är ingen att diskutera. Där är han SHLs bästa målvakt, tycker jag. Den är klockren. Så att på individuella nivån så får man se Jakob Josefssons hemkomst och start i SHL som ligans bästa spelare, som han sedermera blir utmärkt som. Eller utnämnd till. Och Bemström, Alsing och Reideborn. Det är fyra individuella prestationer som jag tycker sticker ut. Sen tycker jag att Fjällby Jonsson, Strandberg och Dick Axelsson gör ett jäkla bra slutspel. Det måste jag säga. När det drog ihop sig och vi behövde några killar som visade framfötterna, då tycker jag offensivt att de gjorde det. Sen tycker jag att flera backar där bak, och då tänker jag kanske inte alltid på Hultström som gör mycket mål och poäng som de andra, men jag tycker att Tom Nilsson och Norell och Jesper Pettersson gjorde jäkligt bra och slet bra. Nu var Tom skadad hela kvartsfinalserien där tyvärr mot Skellefteå, men trots skada så byter han om och spelar sedermera mot Frölunda och Färjestad när vi behöver han. Det är extremt bra gjort med en skada, så det ska man ha med sig. Men bra säsong där. Jag tycker Brodin gör en bra säsong från kommer tillbaka från sin korsbandsskada. Tror också det är en viktigt medskick till många spelare att bestämmer man sig. Alla de här killarna på den här nivån har talangen. Alla de här killarna har olika spetskvaliteter. Men bestämmer man sig att man ska lyckas och ge sig fasen på att lyckas, då kommer man lyckas. Det är erfarenheten är. Och jag tror att talangforskning man pratar om grit idag, eller ihärdighet och envishet, jävla namn egentligen. Det är det jag tycker sammanfattar de här prestationerna som, och kanske det här laget. När man väl var mot väggen och behövde göra sina bästa insatser den här säsongen, då tycker jag att man gjorde det. Sen kanske vi inte gjorde det i match 5 och 6 som man kanske behövde göra, men många gånger så var min känsla det här laget, när vi behöver det lite mot väggen, då ser vi till att hitta vägar att vinna också. Tittar man på
säsongen som kommer så tappar vi lite killar här. Fjällby ska iväg, Mackan Davidsson ska iväg, Jonte Davidsson ska iväg, Emil Benström ska iväg, Reidemon lämnade nyligen här för Ryssland, så att säkert någon till här som jag missar, Petri och Dennis försvinner och så här. Så det blir nya killar in, det kommer vara viktigt att bygga ihop gruppen, sätta ihop den, se till att alla får sina roller. Det kommer kanske in lite större forwards kan jag säga. Där Anton Hedman är en stor forward. Vi har från egna leder Albin Greve, en stor vuxen forward. Henrik Eriksson som var skadad i slutet av säsongen. Gustav Possler kommer också tillkomma framåt oktober någon gång båda två, så att de kommer tillkomma. Och jag tror att på forwardsidan kommer vi se kanske en liten förändring i vad killarna har för spetskvaliteter, där kanske farten där Jonathan, Marcus och Fjällby och Emil har stått för, farten och det irrationella, det kommer nog ersättas av mer Micke Allén slash Daniel Brodin jägkamins ådra, tror jag, på forwardsidan. Vi kommer bli tyngre, vi kommer bli större och vi kommer bli mer starka runt kassarna. Kanske på minussidan lite farttapp, lite skillstapp då, som jag ser. Men de killarna ska vi utveckla, så att vi kommer att försöka spela på samma sätt. Men beroende på vilka spelartyper man har så förändras också små detaljerna. Jag tror att de här killarna kommer vara starka över pucken och påminna mer om lag 17-18 den här gruppen än säsong 18-19. Sen ska det bli jäkligt spännande att se vad Vandell och Haga och Kalle Ösman och alla de här killarna vi har rekryterat in kommer göra. Så det blir jäkligt spännande. Så får vi se vem vi ersätter Reidemål med. Men hemkomsten av Högström, som jag tyckte var SHLs back i mångt och mycket säsong 17-18, blir jäkligt viktig och intressant. Jag tycker att där har vi någonting som få lag i liga matchar oss på. Det är backsidan. Där tycker jag att vi har egentligen alla kvaliteter som krävs. Vi har spets, vi har storlek, vi har elakhet, vi har spelet med puck och vi har spelet utan puck. Där jag tänker att Högström, Hultström och Olle Alsing i motorerna med puck, så kan jag tycka att få stopp och spela lite rejält. Det kommer falla på Tom Nilsson, Tobias Björnfort, Jesper Pettersson som visserligen är en tvåvägsback, och Jason Garrison som är en tvåvägsback också, men absolut ska de stå för det fysiska inslaget. Sen har vi Simon Johansson då, en ung back som varit utlånad till Almtuna, så se lite vad Simon tar vägen. Det är alltid roligt med de här unga som har ett jäkla driv. Det kan lyfta och bli jättebra, men det kan också ta lite tid, så vi får se hur snabbt Simon vill ha sin resa. Så att, med bra träning, med bra verksamhet, så är det alltid intressant att se vad vi får för utväxling på våra unga. Men framförallt så tror jag att målsättningen, ingen snackar om, vi vill ta ett steg till, och alla vet att vi var i final i fjol, så att den här gruppen kommer vilja ta ett steg till, och då vet vi alla vad som gäller. Men i grunden är det ett hårt, ödmjukt, jobbande lag som ska ta oss dit. Jag tror att det kommer vara lite mer likt säsong 17-18 gruppen så att säga, där man systematiskt kommer jobba ner motståndarna och kanske inte vara lika skillade. Så det är min gissning hur den här gruppen kommer att uppträda. Ny tränarteam, målvaktstränare är in, Fredrik Mikko, varit i KL och jobbat borta i Ryssland. Senaste har också jobbat i SHL i 3-4 klubbar innan, jobbat som målvaktstränare i 28 år. Häftigt att få in honom, stor erfarenhet. På backsidan så är Jörgen Beström som kommer in upp från våra J20. Han har varit J20-tränare och varit framgångsrik och utvecklat våra spelare som har vält upp här till A-laget. Men också så tog vårt J20-laget en bronspeng i fjol. Så att Jörgen är ansvarig för backarna och spelet utan puck, och Mikko är ansvarig för målisarna och tillsammans med Jörgen för spelet med eller utan puck. Musse Håkansson kvar som forwardstränare, jobbar med spelet med puck. Musse jobbar också med powerplay och Jugga Bemström jobbar med boxplay. Då. Så att den fördelningen har vi. Säsongen 18-19 tycker jag var ett steg framåt för Djurgården Hockey. Jag tycker att man kommer fyra i grundserien och man går till SM-final och vi är två matcher från att vinna guldet. Jag tyckte att det var ett steg framåt. Jag tycker att inramningen på Globen och på Hovet här i slutspelet var helt fantastiskt. Det,
var bland det värsta jag själv har upplevt. Och en gammal kollega till mig som absolut inte ut och kan säga, men han sa att publiken på Globen och HV var det värsta han hade upplevt. Men när man är konkurrenter och tävlar om guldet så kan man inte gå ut och hylla motståndarnas fans. Utan det är klart att det varit en enorm häftig upplevelse med våra fans som är väl värda att få vara med i det här igen. Och få vara med när hockeyns fina medaljer och bucklar ska delas ut. Så att, inte riktigt hela vägen nådde vi LeMatt, men vi närmar oss. Vi har tagit våra kliv tycker jag, både som organisation men också så tycker jag att vi känns som ett av de fyra lagen som är med och utmanar nu. Det har varit det 2 år i rad, så att, förhoppningsvis så kommer vi rätt in på nästa säsong och får det här självförtroendet som jag tyckte vi fick i den här säsongen. Den här starten som ändå känslan av att man alltid kan vinna hockeymatcher för... I slutändan är det handlar om. Pucken kan studsa vänster, höger, kan studsa upp och ner och stolpe in och stolpe ut. Men har du alltid en känsla i en grupp och en tro på gruppen att man kan, då finns alla möjligheter att vinna guldet. För att den här ligan är enligt mig så pass bra, men det är pannben och tro på sig själv och tro på gruppen och laget som skiljer de lagen åt som blir mästare. Ihop med ett bra special teams. Så. That's it. Oh, can I take